Så. Hallå. Okej. Vi väntar på boysen för 20 minuter. Ska vi köra Fortnite? Nej. Jag måste uppdatera. Nej. Vad säger du? Jag måste uppdatera. Nej, jag kan inte köra. Ska vi köra Fortnite? Nej. Jag måste uppdatera. Vad säger du? Vänta, nu ska vi se här. Testa skriv nå. Ja. Jag går in på videon. Så skriv. Men jag kör lite skola. Så där. Allt man ser. Fast det där kanske blir för stort. Det kan jag säga. Ja, jag vet inte riktigt om jag säger jättebra, men... Kan man göra sådär? Och ska jag stänga? Där, jag kollar. Vänta, jag kollar. Vänta, dra ner den jättemycket. Dra ner den jättemycket. Dra ner mer. Men så här, inte ser så mycket. Nej, uppåt. Så man bara ser så här topp. Ja, fattar du. Sen sätter vi... Eller jag menar dra upp den så man bara ser liksom den sista eller. Nej, vi sätter den där. Ja, men då kan vi bara se min. Ja, men testa skriv igen. Ja, jag testar. Men Oskar, du måste ta ner. Du har streamen uppe, du måste stänga ner. För jag har dubbelt. Nej, men det är du som måste stänga ner. Vänta, är så här. Vänta, testa skriv igen. Åh, vi måste göra så. Hej, eller så kan vi ha den högst upp. Sådär. Testa ha den högst upp i vänster. Där ser man. Och ska jag ha dubbelt? Eller vänta, jag vet varför. Det var. Vänta, jag stänger så nu. Ja, det där blir bra, för nu ser man jättebra. Då. Och nu ser man typ ingenting. Jag ser till något bra. Vänta, jag kanske måste... Det var mitt. Jag vet inte riktigt, för minskar ju texten och... Nej, ta inte i höger, det var bättre. Sådär. Där. Ja, det fast man bara inte ser det här vita. Nej, det är det. Ska jag sätta så? Ja, fast du kan ha lite mer. Där. Ja, fast nu ser man inget. Så. Nu ser man inte text. Jag var... Sådär. Nej, jag ser inte helt. Och ska jag göra den bara större? Vänta. Och så drar du tager. Så är allt... Sådär, nu blir den... Åh, jäklar. Okej, men sådär. Ja, så hade det blivit bra. Men, vänta, jag gör så. Så sätter jag den upp i hager, eller? Ser man? Är tjock samma. Same. Det är bäst att jag ser. Eller vänta. Ja. Eller jag kan eller ha vänta. Den. Nu blir det med kvalitet förresten, för jag gick in på. Så. Men ska jag ta en... Det är bättre. Vänta, ska jag göra en idé? Vadå? Men jag bara såhär, vänta, jag måste först... Men blir det där bra? Man kan... Vänta, jag ska testa en grej. Usualt. Här om någon vill donata pengar till mig kan de göra. Jag ska se om man kan donata till sig själv. Då ska jag ge mig själv 100 kronor. Jag ger pengar till mig själv. Okej, men det där blir bra, för nu ser man. Jag ger pengar till mig själv. Ja, det där blir jättebra. Nu ska vi köra lite solo. Gershad.
I think you really show. What did he do? Okej, nu tar vi och vinner första gamen för idag. Yes, då drar vi första vinsten för idag. Det laggar ingenting antar. Nej. Funkar det? Ja. Eller har det funkat? Nej, det är Night Officer. Jag taggar. Taggar till undervåningen. Det laggar fortfarande. Perkele. Laggar det? Du, de skjuter som satläsk efter mig. Det är som 8 babianer tror de skjuter på mig. Och nu laggar det lite grann. Skjuter en lagspike, men det går bra. Jag känner att jag klarar av de här lagspikes. Ibland klarar jag inte av dem. Jag får rage, men... Och du, det laggar lite när man bygger också. Men alltså, det går bra! Det viktigaste är att man har kul. Eller hur? Yes, blåar. Jag ska nog stänga av streamen nu, för nu har jag fått skitbra saker. Så hej då, streamen. Varför stänger du av?